Tjenare, tjenare. Nu är vi tillbaka på Gröna Lund. Ni tummade upp videon, ni likade för Harry och mig. Så nu är det alltså Extreme Edition del 2. Vi är på Gröna Lund och vi ska åka allting som vi inte hann med sist. Exakt. Och nu är det ju så att jag ska åka med Harry, så att jag måste ju också säga ja till Harry så att han inte åker själv, så att jag följer med. Och nu är det så här, det är väskförbud på Gröna Lund för att det är konserter och grejer, men nu har vi köpt en sån här fin sexig gympapåse. Riktigt fräsch. Är du taggad för idag eller? Absolut, jag är Och är du ny på kanalen, varmt välkommen, gammal prenumerant, välkommen tillbaka igen. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, like upp videon för mer galna videos. Och här är vi ett härligt gäng. Hej! Taggad eller? Ja! Favoritkarusell! Monster! Monster, det var blandad. Hur mår ni då? Bra! Västerås! Klassbesök! Vi är på klassresa. Ja, vad kul! Men då kommer vi ses mer i parken ju. Ja! Bästa! Grymma är ni! Hej! Det är så härligt med alla som tittar och kommer fram och hälsar. Man blir så himla... Ja, vi är Thomas och Malin på YouTube. Ja, hej! Hej! Hallå! Det är så härligt med allas energi. Vi sa precis att man är lite trött och seg, men nu börjar vi komma igång. Nu kommer vi igång. Nu ska vi bara lägga ner allting. För grejen är så här, jag har så mycket saker i fickan så att den liksom, man typ lutar lite lätt när man går. Ja, och jag har ingenting. Nej, här är helt naken, lite naken är. Det roliga är typ att ingenting har liksom startat igång än. Vi har nu sprungit runt och tänkt att vi skulle köra liksom så här, vi ska kolla in, vi tar den och den, men de har på att provköra allting. Ja, men det är ändå bra. Det men vi, men vi har hittat en typ som kanske är, den är fruktansvärt läskig. Jag vet inte om du vågar ta den här alltså. Vad är det vi ska ta? Nej, men alltså det kan vara den läskigaste du har åkt till under din tid. Nej. Varför ska vi börja med det för? Men jag tänker att vi börjar med det värsta. Som sist du typ kollapsade i Monster, när du bara, nej men alltså på riktigt, det hände ju. Ja, du men jag minns typ inte. Det är det som är ännu mer tragiskt. Har ni varit på Gröna Lund i sommar så får du skriva det nere. Ja. Och så får du skriva vilken favoritattraktion ni har. Vilken är din av dem som du har? Alltså jag vet inte, den jag minns minst av. Monster? Ja. Får vi se om det, att det är så att du måste åka den igen kanske och du inte trimmar. Nej. Jo, där är den ju. Ja. Är du sugen? Jajamän. Mm. Det där minns jag inte. Nej, jag kommer inte ihåg det där. Jag kommer ihåg början och sen slutet. Ja, det där är nice. Det kanske är så att vi måste åka den en gång till för att du, och se om du inte simmar och kommer ihåg det. Okej, ja. Ja, men det är absolut. Ja, det kan ju vara en utmaning bara, det är insane liksom. Ja. Nu håller de på och testkör insane. Den där? Nej, nu går jag. Nej, Harry, vi har pratat om det här. Du är upp till bevis. Okej. Kom igen nu. Så måste du, nej men du måste hänga med, hallå, du måste hänga med, sådär, nu snackar vi, nu ja, nu har han hajat det, sådär ja. För mig blir det de vanliga trapporna. Bra Harry, jag är så stolt över dig. Hur kändes det? Det kändes bra. Axel inte ramla bak nu. Den var uppvärmningen. Var väldigt högt uppe. Ja, den var uppvärmningen. Det sista trappsteg kände jag var läskigt. Ser du, de liksom åker sådär tjongigt. Ja. Kransverken i rumpan. Klink, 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 klink. Oj. Åh jävlar vilket blåshål. Det här har jag sett på YouTube. Kör du. Spegelsalen. Gå nu. Nej. Du får inte titta ner. Kör du. Den ska springa. Ja. Och nej, passa. Och nu håller du på att lura in mig här i väggen. Håll i solglasögonen nu. Det här går jättebra Harry. Är det då? Ja. Perfekt, nu kör vi. Nej. Wee! Yeah! Åh gud! Bra jobbat Harry! Jag är sånt röd och glad i lustighuset. Ja, tack. Ja, trapporna speciellt där. Ja. Du var inte jättesnabb men du gjorde i alla fall. Nej, men jag kände att det här var ett, liksom, en utmaning som jag som barn behövde klara. Ja,
Så kan ni kommentera om ni har haft problem med de här trapporna eller om ni klarar på första, så ja, kan ni ge Harry betyg 1-10 hur det gick för honom. 10 till mig. Ja. Förlåt. Ja. Men nu, jag vill verkligen att Harry ska åka monster utan att han tuppar av, så att du får känna hur åkturen är. Ja, men det känns inte lika läskigt. Det känns det bättre? Ja. Det är inte lika skakigt? Nej, inte lika skakigt. Så nu håller vi tummarna för, hej! Vi håller tummarna för att Harry får vara med om hela åkturen och så får vi ett liksom ett utlåtande hur det faktiskt kändes. Ja. Kan vi hoppas. Jag lovar ingenting, men vi håller tummarna för det. Ja. Vi får se hur det går. För vi väntar ju på alla andra läskiga grejer, så tar vi den här nu. Ja, exakt. Som var jätteläskig förra gången. Ja. Ja. Taggad? Ja, jag är jättetaggad. Inte svimma den här gången. Ja. Och nu kommer det. Jag glömde se. Jag glömde gå på toa. Kom igen nu, nej, fokus. Fokus, andas. Andas. Nu är det, nu kommer det roliga här. Nu kör vi, nu åker vi. Det är skitbra! Ja, vänta lite! Jag vågar inte säga något, för jag har inte sett materialet. Kan det inte sånt, eller? Nej, alltså för att jag vet att jag andades in väldigt mycket luft bara. Okej. Och sen så, nej men det är skitbra. Jag är superstolt över dig. Det var något tag som jag så här kikade över på din sida. Så såg det. Men jag kan inte säga om det var för att du hämtade luft eller något annat. Men vi får ju se det när vi kommer hem helt enkelt. Jag tror jag klarar hela. Då är vi stolta över att Harry lämnade ett kärlek i kommentarsfältet. Nu är det ju ändå dags för det som är riktigt tungt och läskigt. Så vi går och kilar väl dit och kollar om det är öppet, om det är dags liksom. Var det insane eller? Ja, jag tror det. Är det redo för insane? Ja, det är. Ja, men då... Och öppnar snart. I väntan på den, då har vi en annan kulig historia. Ja, vad har du katapulten. Den ser väl god ut. Ja, den är fin. Men... Så spänns man ner och så skickas man upp. Bortom. Och så tillbaka ner och sen så kommer man upp och sen så skickas man ner jättefort. Ja, men vi kör. Ja. Det sjuka är att sist jag åkte den här så tror jag att det var med Tyra. Mm. Och Tyra bara, jag går inte skrika, hon skrek sönder. Vi skrek så tillsammans för att... Jag pallar inte det! Det är så jävla fruktansvärt! Min dag är killar så extremt mycket i magen, så att nu kommer jag att skrika just för att man inte riktigt vet när de släpper. Ja. Så just att man blir så tyngdlös i magen. Och här. Men jag följer med dig. Ja, jag stöttar dig. Då kör vi. Men jag vill inte åka. Jo. Han måste peppa honom lite nu. Nej. Harry, kom igen. Det går bra. Jo. Det är en klassiker. Man ska åka. Ja, nej. Då har vi gjort det tillsammans. Alltså, fattar vad moder du kommer känna dig efter. Jo, nej. Kom igen nu Harry. Tagga till nu. Tack som fan. Nej, jag vill inte. Jo, andas. Lugn, det går bra. Inte. Jo, jag vill inte. Jo, andas. Ser du, då är en hel publik här nu. Kom igen nu, det går bra. Jag kommer simma. Andas, ser du? Asbra pepp! Ja, bra andning! Ja, exakt. Fortsätt andas. Ja. Säg till när den åker upp och ner. De kommer säga det. Helvete! Helvete! Det kommer gå skit. Nej! Jo. Nej, nej! Jo, du är redo för det här. Kom igen, andas. Håll i nu. Nu kör vi. Okej. Kom igen, Harry. Andas. Nu åker vi. Ner. Kom igen nu, jag är så jävla stolt över dig. Nu kommer du släppa ner. Du kommer släppa ner. Okej. Okay. Ja. Så kan vi skrika tillsammans. Okej. Okay. Yeah! Ja! Kom igen Harry! Min mage! Det är det sjukaste! Bra Harry!
Du gjorde det! Är det klart nu? Nu är det glad! Välkommen till Sverige! Det ser lite lite förlåt för att jag utsätter dig med det här. Ja, det är bra. Jag är nere nu. Tack så mycket. Nu är jag nere. Jag mår bra nu. Ja, Harry! Vi går ut här. Kom. Ja, ja. Kom, ja absolut. Jag vet inte vad som hände. Gick upp och ner. Alltså, bra jobbat. Oh my god. Nu får du ta ut. Hur var det? Oh, nej, det här var helt... Jag var helt... Du höll på att få panik. Ja, jag fick du ville panik. Inte göra det där, eller hur? Redan efter första. Jag bara kände, nu gick upp. Ja. Jag bara, nej, nu är vi för högt uppe. Rundade jag hela vägen. Jag höll på att kolla på mig själv. Jag har inte koll på dig längre. Jag bara, jag skiter i honom. Varje person för sig själv. Oh my god. Benen. Jag vet. Herregud. Du behöver ju sitta ner en säng. Tar vi väg mot sin evigheten. Där åkte du för en stund sedan. Katapulten. Ja. För er som har hängt med så här långt nu. Spetsa öronen. Ni har chansen att vinna biljetter till Gröna Lund. Det enda ni behöver göra är att prenumerera på kanalen. Tumma upp den här videon och skriva en kommentar varför de vill åka till Gröna Lund. Så tävlar vi ut biljetter till 4 personer. Kom igen nu, var med och tävla. Jajamän! Ja, vi går på den. Där kommer killen till magen, Harry. Oh my god! Fick någon pollen i ögat. Bara såg från ena ögat såhär. Jag dör! Vad är det du träffar den vanen? De är som såhär vilda. Vänta. Den är helt såhär. Det är som såhär oskjut såhär. Vad betyg? 10 av 10. 10 av 10. Ja. Det bästa är också en rekommendation. Kan ni titta längst fram? Ännu en tävling. Ni ser den här paraplyerna som hänger här uppe från höger till vänster. Jag har räknat, jag vet exakt hur många det är. Så om du är här, passa på att räkna. För gör en tävling, täller ut biljetter till Gröna Lund. För den som kan gissa hur många paraplyer det hänger här. Så att, vad tror ni? Kommentera så drar vi en lycklig vinnare. Men det måste gissas rätt för jag har ju faktiskt kontrollräknat. Lycka till! Är det som händer? Alltså vanlig idag har du varit elak med mig. Nej. Jo, jag förtjänar det här. Oj, tärningen. Ja. Oj. Hur många tag ska du ha? Ja, 20. Oj! Ja, men okej. Ja, 20 drag. Det blir 20 drag. Kom. Det blir bra. Jag håller helt med att Harry förtjänar lite kärlek. Så att nu håller vi tummarna för att han faktiskt vinner någonting när vi drar de här dragen. Så att, Vi har en idé. Nu hoppas vi på vinst. Ja. Om du vinner, kör bara en snabb parkour över. Ryck den. Och sen springer vi. Okej. Okay. Ja, gör. Han har vunnit! Han har vunnit! 16. Nu ska vi se här, hur är matteräkningen hos personalen? Den är snabb. är det korrekt? Yes. 16. Du får välja någon av de där. Det är antingen en, vad är det, giraff eller tiger va? Det här då. Den här är giraff. Alltså de är så söta! Yes. Det där är en giraff. Jaha. Ja, eller ja, du menade giraff va? Ja. Ja, men du är inte klar än. Du har 17 kvar. Jag ger bort det här draget till dig. Ja, du måste ta den du inte har. Den prickiga, eller hur? Ja, eller vad det är. Jajamän. Ja då, grattis. Ja. Yes, jag vann en på sista. Sisten är bäst än. Vi kan passa mig. Känner du som en värdevinnare? Nej men alltså, ett litet pris. Kan inte bara kommentera hur söta de här faktiskt är. Det blev ingen matpaus. Nej, det blev det inte. Nu fick jag ju syn på att Insane har öppnat. Och vi har gett pass. Förhoppningsvis kanske inte är så mycket kö, men då blir det rätt förbi en kö. Ser ni här hur taggad den är? Han var precis sugen på mat och sa att vi skulle sätta oss ner och ta en paus. Det är ingen paus här. Nej, inte. Det blir det. Nej. Och har ni inte följt oss på Instagram och TikTok och allting, vad gör ni? De har ju legat här hela tiden. Och glöm inte tävlingen nu. Vad var det nu? Har ni hängt med videon? Vad säger du att kanalen hette? Hej! Vad sa du? Jag fick lite puls. Den här kliar inte i magen. Den kliar i magen. Ja, den kliar i magen. Jag känner inte nu liksom.
Jag trodde jag var modig, men nu känner jag lite så här. Alltså roligt, för han har inte varit här sedan han var typ 8 år. Så han bara, jag kan ha åkt den här tidigare när jag var lite yngre. Man bara, den har inte funnits så länge. Ja. Nej, nej, nej. Harry, där. Där nej! Va? Nej! Nej, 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 nej! Vad säger du? Nej, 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 nej! Oh my god, vi kommer det här hållet. Vi kommer utåt nu. Är det värst? Ja, det här är värst, ja. Det här är mycket värst. Du kommer kastat ut och tror att du kommer över kanten. Kolla på det här nu. Är du med på det här nu då? Åh, nej. Åh, fy fan. Okej. Nu kommer det. Jag ångrar mig. Ja, det här kommer bli skit. Åh, fy fan, vad högt. Åh oh, nej, åh nej. Nu släpper den. Malin. Jo, nu släpper den. Malin. Ah! Nej, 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 nej. Nu kommer den. Och så kommer den snurra. Nu går den ut på vattnet. Nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den. Ja! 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 Åh, gud. Ja! Åh, oh my god. Harry. Nu kommer den. Ja! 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 Nu kommer volten. Jag tror att det var bra att vi inte gick och åt innan. Oh, det blev så jävla dålig historia. Jag känner Alma. Okej, vad ger du insane? Det här var 10 av 10. Var det det? Ja. Gud, jag kommer bara för 10. Jag kommer bara 10. Det är som att han aldrig varit på kvällan runt någonsin liksom. Vill ni se att vi tar med Harry på någon annan park så kommentera det nedanför. Nu kommer resten av gänget in. Var det bra? Ja. Hur var betyg? 10 av 10. Ja. Gjorde ni också en sån skön flip när man kommer ner? Alltså man hänger lite lätt upp och ner. Ja, exakt. Nice ju. Kan du ge shoutout till vår TikTok? Ni får säga den nu. Camillas hemliga. Full. Camillas hemliga och... Vad fan? Elnas hemliga 2.0. Nej, det är inte Elnas Secret som finns. Elnas hemliga. Hörde ni någonting eller? Vet du vad, Malin? Nej. Jag tror jag har blivit modig. Vadå? Jag åker den en gång till. Den här? Ja. Ah, ska vi? Okej. Okay. Ja, alltså om du har fått den här vändningen, då ja, men, är det taget. Jag tänker vi ska... Ja, men jag tror jag klarar det här bättre nu. Du har hittat dina brillor. Brillor. Brillor har exakt, du hittat. Ja, exakt. Ja, men självklart. Nej, men om du känner så, då har vi tag till. Oj, det är Malin. Ja, det är jag. Vart är din kille då? Han är hemma, hon är mot huvudet. Jag har varit så färdig, det är så länge. Är ni taggade eller? Ja, vi är inte. Vad är bästa åkattraktionen? Att den åker såhär... Nej, men vilken favorit? Jaha, det är den här. Det är insane. Hello! Hej! Vem går i våran klass? Jaha, nice! Jag är lite kissnödig nu. Just det. Jag är livrädd. Min ögon bara... Oh shit! Ja, nu kör vi. Ja, då fan att den här är typ så här 60 meter upp i luften. Åh, oh, han vet jag är helt säker. Nej, okej, plock ut, plock. Nej, det är helt säkert. Oj, oj, nej, nej. Okej. Oh shit. Åh, fy fan. Nu kommer den, nu släpper den. Okej, okej, nu släpper den. Okej, ja, nej, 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 ja. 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 Det är för bra. Det var ett tag där det kändes så. Nu är det dags för att hänga. Mr. Harry. Så det är först och allra pris. Antingen vinner man en sån här eller en sån här. Vilken här vill du egentligen helst ta? Jag vet inte. Ja. Alla. Alla vi tar. Man kan hänga 2 gånger. Så man hänger så länge som möjligt. Så innan han hänger så skriver ni hur länge ni tror att Harry kommer hänga. Där! Så, där har vi han. Han hänger än idag. Hur fiskar det? Där har vi han. Oh shit! Kom igen då! Vi var 48 sekunder. Harry, kom igen, snälla. Snälla. Kom igen. Snälla. Oliva. För ditt psyke. Fortsätt. Fortsätt. Fortsätt, Harry. Kom igen. Nej. 85!
Dagens bästa, Harry! För att kunna snatcha bort dagen. Ja, men snyggt! Bra jobbat! Ja, men de är taggade där uppe. Hörrni, de är helt lyckliga på livet, känner jag. Det kan vara så att... Ja. Jag ska erkänna en sak. Förra gången, hade kom ner, det går snabbt över. Förra gången när Harry åkte tilt, jag vågade inte åka med. Så jag bara, du kan åka själv. För Harrys skull, för att han är så modig, så tar vi båda och kör vanliga fritt fall. Det är dagens sista. Jag mår dåligt. Ska vi gå hem och göra det här? Ja, fritt fall. Båda två. Vill inte... Du har tvingat mig till att göra det här, så varför börjar vi bli... Varför börjar vi bli hesa för? Jag vet inte, men jag skriker till och mycket. Nu, det här är den sista rösten. Det är rösten. Nu försvinner rösten helt. Ja. Efter den här. Då. Hej! Läget. Det är svett bra. Jag ska åka till Kronan på Gröna Lund. Ja. Vilken är det? Min favorit? Ja. Insane! Insane. Ja. Idag, ja. Nice, vi har kört det två gånger. Nice. Men nu är det... Rival! Den här jäveln. Gud, vad kul. Du får åka den själv, Malin. Jag håller käften. Du är så jävla tyst. Jag kommer inte ihåg. Nej, du går ju all ingenstans. Jag svär. Min handsvett är större än ditt liv just nu. Jag tycker inte åka den. Jo. Det var någon som sa i kön att de tyckte att vi skulle ta med min farsa till Gröna Lund. Jag har tvingat upp min pappa i just exakt den här fritt fall förut. Han gillade inte mig under väldigt lång tid. Eller min pappa älskar mig. Skulle ni vilja säga att jag tar med min pappa till Gröna Lund, Kingelingen, så då kan ni ju droppa en kommentar. Nej. Ja, nu är det dags. Okej. Okay. Men det är ungefär som tilt. Mm. Och snappningar. Ja. Sen är det över. Fy fan. Kolla vilken fin utsikt. Mm, jag vet inte. Där, jättefin utsikt. Vi är uppe. Oh my god, oh my god. Oh my god. Nej, men det här går inte. Nu kommer vi åka ner också. Oh my god, jag vill inte det här. Jag vill inte, jag vill inte, jag vill inte, jag vill inte. Nu släpper vi. Nu släpper vi. Nu släpper vi. Nu släpper vi. Åh, jag faller inte. Förlåt, för hur skadade det? Det var typ mitt liv som åkte ur mig. Nej, men jag såg ut. Så här såg jag ut. Jag gjorde det. Jag såg ut som en mäla i ansiktet. Alltså, jag såg ut så här under. Ja, vi gjorde det. Alltså, det var så jävla obehagligt. Seriöst, den där minen som jag har, det finns ingen som jag tittar på. Och sen när vi kom ner på scenen och skrikade så fan. Men vi klarade det. Vi klarade det. Let's go. Men Ikaros står ju ännu på tapeten. Vi får se när det blir, om det blir. Det kanske blir farsan jag utsätter för det. Skulle ni vilja se min pappa med mig på Gröna Lund och åka de här grejerna, skriv en kommentar här nere för nu. Glöm inte tävlingen. 4 personer till Gröna Lund. Prenumerera på kanalen. Kommentera för att de ska vinna. Och lämna lite like på videon. Så är vi klara för idag. Yes. Tusen tack för att du följde med. Bra. Bra jobbat. Vi ses snart igen. Tusen tack för all kärlek och alla som kommer. Skakar. Han har skakande benet. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej. Fan, ni liksom hängde. Jag vet inte. Oj. Jag håller på att kolla. Hur mår ni? Harry har skruvat bort hela jävla hudjäveln. Nej. Harry! Jag sa ju det. Men jag har inte sett benen, jag såg ju bara den på armen. Nej! Vad fan är det? Det var ju så jävligt. Jag skulle nog klippa ut det där. Det skulle vara om en gammal bil startar. Var det någon mer än jag som sitter där som en gammal bil som du bara startar? Men så går det när man testar nya TikTok-trender. Låt bli TikTok-trenderna. TikTok. TikTok. Låt bli och prata TikTok. Måste bara säga, vad fina tavlor du har. Tack så mycket. Det ska bli färre, vi ska ta hämta nya. Jag kände att det kan vara kul att se väggen. Här har vi ju inte så mycket vägg kvar. Vad är det där, Malin Johansson? Det var nya tavlor. Hon bara kommer in med saker, men hon går ut, så helt plötsligt såhär, så ser man henne såhär, ett litet, litet ansikte bakom en jättestor liten ansikte. Jag bara, vad är det där för någonting? Nej, men jag fick
namn på. Den ska jag titta på botten här. Nej. Men det ska nej. Bytas ut. Det, inte. Det ska bytas ut. Aj, jag orkar inte. Jag får lägga den längs med golvet. Elefanten får ligga. Alltså, här kommer bli en art gallery. Alltså. Ja. Det här är en art gallery. Ja. Här, Chateau de France, efter kristall här. Du, man blir... Den här lukten är inte kul då. Man blir tokig i det här hemmet. Men jag kan komma ut här två gånger på en dag. Så ser det helt annorlunda ut. Som jag trodde det gick fel. Och kom in i granns lägenhet och bara... Hallå? Chilenardamen? Är du här? Luktar bönor? Nej, jag orkar inte med min mage.